Här håller hon på och bygger Mjölnas bro. Den gröna lyftkranen lyfter upp bron. Här sitter alla och äter banan. Vi blir så hungriga av att vänta. Vi i mullegruppen Lilla Banan. De som har gula västar jobbar. Här får man då sitta, men man får inte köra bil. Den här rum blir större än den gamla. Killarna i de gula jackorna ska skriva på muttrarna. Så här ser en mutter ut. Det finns stora och små muttrar. Här lägger de på den andra delen av bron. Man får inte cykla och gå på bron. Först måste man lägga asfalt först. Jag tror bilen jobbas färdigt. När bron är färdig så ska jag cykla på den. Thank you.